ner vid Bulken, Yngsjö. De här flyttfåglarna har flugit förbi. Så det finns ju filmer på min kanal för er som är intresserade av det. Rysigt, men jag hoppas att vi står ut med den då. Ja, våren har kommit, maskrosarna också. Det är några fåglar här, men det är inte såna flyttfåglar. Men det är mest kor här ute nu. Här kan man sitta och fika om man vill. Om man fika med sig. Och skulle det börja regna så är man skyddad här under taket. Tranorna är mina grannar. Det står där. Jag spelar in hela filmen i ett svep här, i och med att jag kör sån där superbred bild här nu.
naturreservat här. För att kunna ta sig upp. Här uppe är det bra utsikt. Det är ju som sagt en del kor här ute. Det syns inte så, kanske inte så tydligt i bilden här, men och där borta där lastbilen står nästan ungefär i mitten av bilden. Det där den ordinarie parkeringen. Här är ju några av fåglarna som brukar komma hit emellanåt. Så finns ju möjligheten till att kunna sitta ner och koppla av vad man känner för nu. Och även här finns ju ett visst skydd för regn.
här uppe är ju Kristianstad och Fjällkinge. Sen så kan man, om man då befinner sig uppe i Kristianstad, så kan man antingen åka via Åhus eller Norra Åsum. Ner här. Och sen så åker man vidare söderut. Och det är här vid den röda pricken. Det är där vi är nu. Så ser man kanske de där djuren lite bättre. Handikapptillstånd eller vad det kallas, så får man ju även köra ner hit med bilen. Hörs och syns i nästa film.